Passar vi på att göra efterrätten? Var börjar vi? Nu ska vi börja med att smälta smöret till chokladkakan. Och hur mycket smör kanske ni undrar? Jo, 100 gram ska det vara. När smöret har smält ska det i 3 deciliter socker, 4 matskedar kakao, 2 ägg, 1,5 deciliter vetemjöl och 1,5 tesked vaniljsocker. Ja, det där ser ju kladdigt och smaskigt ut. En vanlig kladdkaka ska vara kladdig, men den här ska inte vara kladdig, den här ska vara seg. Okej, då häller vi upp den sega kakan i formen och strör över tuggmotståndet, mandlar samt pekan och hasselnötter. Så då får den stå där då? Ja. Hosa sig. I en halvtimme. Men blir den verkligen kladdig då? Den blir seg. Just ja. Minne som en guldfisk. Efter en halvtimme tar Maria ut den sega kakan och ringlar över kolaglasyren som har gjort på socker, sirap och grädde. Sen ska kakan gräddas i ytterligare 7 minuter för att få det här knäckiga höljet. Så, ska vi ta och duka lite då? Ja, gör du det, Maria. Så